Nej, jag får skjuta den här ängsliga jäveln som står här själv då. Ja. Ängsliga som står själv. Ursäkta? Vad är det för något? Hej och välkomna ska ni vara till ett sprillans nytt Hunter här på min kanal. För på den här kanalen där spelar vi lite det vi känner för, eller hur Softies? Så är det. Men varför spelar inte du och Softies längre? Det gör vi inte. Nej, det gör vi inte. Vi spelar ju aldrig så. Jag tror att de som ställer den frågan är väl de som kanske eventuellt inte kollar. Låt oss säga att det är folk som kollar på GTA eller Minecraft. Så ser inte de våra Hunter-videos och då vet ju inte de. Nej, de skippar det bara. Exakt. Och det är helt okej. Okay. Gott om folk om. Jag har hittat ett stycke rådjur. Tänkte säga med reindeer. Ja, jag har 72. Det var en gris. Två ganska dåliga. Här är en reindeer. Den är på väg till mig. What the fudge. På väg till dig. Jag borde kunna ta man gratulerar. Ja, men jag funderar på om man skulle ta... Jag sätter mig lite på huk här. Ja. Sätter dig på buk. Nej, på huk. Den här har ju stått helt knäppstill. Vad gör den? Skjuten. Skjuten sån där. Ja, men om den bara sitter... Det är soft försökte, det är soft försökte säga det var om han bara sitter still. Eller något. Du bröts. Jaha! Ja. Om den nu sitter helt still, passa på att skjuta när den sitter helt still. Ja, men han tittar framåt så jag kan inte dra den i huvudet liksom. Mitt i bröstet. Stickhörlet. Stickhörlet. Ja. Absolut. Om jag bara kan hitta den här andra reindeeren som var på väg till mig. Som säkert till mig, som säkert har sett mig vid det här laget. Nej, det gör det inte. Men jag funderar på att skjuta, bara hoppas på det bästa. Oj, nu sköt jag i marken. Jag vill inte skjuta den i huvudet. Nej, men om det är vass i vägen, gissa vart kroppen är. Jag gissade. Du missade. Jag gissade, sa jag. Jaha. Jag såg inte att den... Tänk om den tvärdög dog. Ja, den dog. Den gjorde det? Ja. det var säkert en hjärtaträff då, vet du. Det var, måste jag säga, var en ganska bra gissning. Man kan ju göra så. Här är en lynx. Vi har skjutit ganska många lynxar idag. Ja, vi har gjort det faktiskt. Vi har gjort det. Vi ska se vad det var för träff. Kan det ha varit ett jätta? Jätta? Kan det ha varit ett jätta, Monto? Jättesmåländsk helt plötsligt. Ja, det var faktiskt exakt det jag blev. Nej! Gittar den andra reindeeren nu, eller? Det har väl ha gjort om du har skjutit. Ja, men jag tänkte att jag tittade på den precis så då stod den still. Jag har gjort ett rosa spår här borta på ön. Det har du gjort, ja. Ja. Jättefint där. Då ser man vart jag har gått. Låt mig se. Vackert, vackert. Ja, jävla vad du har skjutit nu det. Där ligger den bara med. Det var inte knall och fall. Den sprang några 40 meter. Det var nästan bara vildsvin för övrigt. Jaha, nej men då gör du inget. Oh my god. Nej, jag menar det. Var tog du vägen, mitt lilla reindeer? Du. Jag såg en björn förut som jag sköt i magen. Mm, jag hör den. Du ser ju chatten, det är bara wild boar här. Ja, jag ser det. Nej, brown bear, Siberian musk också, ett par stycken. Ja, den musk där, den stod och kikade på mig till 10 meter ifrån mig och bara stod helt stilla och tittade på mig. Det här ser ut som en guld. Asså? Det var en silver. Mm, men det såg ut som en guld. Ja, lite som temperaturen på morgonen. 15 grader känns som 2. Vad har du hittat? I got a million! Ja, du fick en miljon. Ja, jag har den nu. Ja, GG. Nice! Nice! Då kan du köpa lite tält. Mannen, jag wasteade alla pengar jag ägde på tält häromdagen. Ja, tält är jättedyrt. Jag fattar inte varför det är så dyrt. Det är lika dyrt som ett vapen. För att när man har 1 miljon och har alla vapen och har liksom allting så har du ingenting att lägga pengarna på. Mm.
Nej, förutom tält då. Ja, precis. Och du kan ha max ha 16 tält per karta. Ja, det hörde jag. Det var lite oroväckande i och med att jag hade satt ut så jävla många tält redan. Mm, och sen är det så här 15 sjöar kvar. Ja. Ja. Du kan bara ha 16 tält på... Shit! Så att det... Fast 16 tält är rätt mycket pengar. Det här är ju en Siberian Musk. Jag kan inte skjuta den här för jag har fel vapen. Fan också. Jag hade 308 framme för jag trodde det var grisar som sprang. För det var grisar som lät och varnade mig, du vet. Grisarna kan du ju också skjuta med 243. Nej. Jo. Jo, det kan jag göra. Du kan skjuta renarna också. What the fuck, man? Det är bara skjuta renar också med den. Inte, alltså, det är ju inte att föredra, men det går. What the fuck, man? Det där var en dålig träff. Det där var en så jävla udda färg på den björnen han sa. Vad var det för färg ens? De har jättemånga färger. Fan, vad dålig träff det. Jag måste nästan springa i fatten där björnen. Ja. Det är ju klart du ska. 10 olika färger. 10? Vi ser vad det var för färg på den. Ja, men jag kan. Lyckas. Ja, den var kanelfärgad. Men den var typ grå-ish, vit-ish. Den var jätteweird. Då kanske den var grå eller spirit. Spirit känns det som att det var rent spontant. Det var den färgen jag försökte kolla upp förut. Aha, okej. Okay. Aldrig hört den. Sen har du ju melanistic, albino, grey, gold, blond, dark brown, red brown, light brown. Det här var nog något helt vanligt skulle jag gissa på. Blond, ja. Blond är uncommon. Jaha, ja, den var blond i alla fall. Jaha, ja. Ja, det jag vet inte procenten tyvärr, för det står det inte. Jag har inte sett en enda gubbälg här idag. Mm, jag har skjutit en. Jag har bara sett female elks, eller mooses. Jag tror jag har sett en av varje faktiskt, och det är det enda. Men jag vet inte när de har drink zone på den här kartan. Det är ju inte så jävla svårt att ta reda på i och för sig. Kan jag kolla lite snabbt och hurtigt här. Hallå Börje, vad är ju läget med dig då? De har drink zone 8-12:30. Mannen. Nej! Nej! Ja, de är ju fan samma drink zone på alla kartorna de är med på. Ja, vilken tur att det här var en diamant. Var det i huvud eller? Nej, det var en 338 nu det. Ja, har... Efter sist när jag sköt alla djur fel. Fan! Ja. Med fel vapen. Så fortsatte det. Ja. Efter videorna. Så fortsatte jag skjuta med fel vapen. Åh oh, nej. Ja. Slutade med att jag fick plocka av mig 338. Ja, men alltså jag trodde jag klickade på tvåan och så klickade jag på trean. Ja. Klickade de är på ju väldigt tangen. Lika varandra vapnen också, så det är inte så att man ser så här liksom. Ja, det här var inte likt. Det var 338 Modern Weapon med 308 och så... Ja, då var det ju inte dugligt. Nej, jag klickade bara fel och så skulle jag skjuta direkt och så blev det ju rav av alltihop. Nu tittar man ju inte på vapnen. Nej, jag gör ju faktiskt inte det. Så ser man nästan bara kikarsiktet ändå. Jag borta. Bara för att bilden blir lite större. Gör det? Plockar du bort det? Ja. Sen tar jag upp den när jag ska skjuta. Ah. Det beror lite på vad det är för vapen. Den här Solokin jag kör med har torrsiktet upp väldigt mycket plats med. Jäklar vad lite muskler som väger. 12-14 kilo. Ja, de är pluttesmå. De är ju... väger ju lika lite som Theo där. Är de så små? Och så är det så, då kan ju inte vara ja, men han är ju som en hare i storlek. I storlek, men han väger ju 11-12 kilo. Jag menar, den här väger 12-14 kilo. Ja, men jag försöker liksom förstå hur stort det där djuret är. Ja, men de är nog större än så. Det är bara att de väger inte så mycket. Det är inte så mycket... Ja, det är jävla konstigt egentligen. För de är liksom... De är ju varken smala eller tjocka djuren. Utan de är liksom... Ja, men rådjursformade. Rådjursformade är ju att säga, okej. Ja. Ja, men proportionellt så är de ju som ett rådjur.
De måste vara som en räv i storlek. En räv med långa, smala ben. Gud. Nej, jag får skjuta den här ängsliga jäveln som står här själv då. Ja. Ängsliga som står själv. Ursäkta? Vad är det för något? Nu dog den. Det första skottet... Det första skottet... Rav. Där. Det femte skottet där. Alltså. Ja, fjärde. Fjärde och femte träffar Siberian muskeln. Men, vad sa jag? Fan, vad skulle jag säga? Jo, det första skottet... Den reagerade inte ens på första skottet. Nej, det blir så ibland. Jag har inte märkt det idag däremot. Jag trodde jag missade det. Här är det blott, här är det blott, här är det lite blod. No, vi tar... Jo, här den sten dog på andra smällen. Okej. Okay. Dead. It's so dead, but what the... No vital... No vital. Jaså? No vitalis. Ravis. Bara skit. Ja, det var, den där var totalt värdelös. Men jag resonerade lite så på det andra där som du sa. Bättre att skjuta fel. Har du varit lite sugen på den taktiken? Nej, men där jag kände att nu får det vara. Ja, ja, jag är helt med. Ja. Helt med. Det är ju ett spel, liksom. Ja, ja, precis. Så det gör ju inte jättestor skillnad. Nej, nej, det gör faktiskt inte. Oj. Oj, det ska bli väldigt intressant. Det ska bli väldigt intressant att se ifall jag kan, ifall den här var en första träff eller inte. Ja, på första skottet som inte hände. Ja, det hände ett skit. Det kändes inte så prosigt. Oh. Nej, det jag får så rätt ofta jag med. Man skjuter och då djuret ser bara snopet ut. Ja, men han ställde sig och tittade upp på mig typ. Eller tittade upp mot mig bara, okej. Okay. Ja. Men how about nu då? Ibland så har det träffat. Det är bara att liksom livet inte går ner och man får ingen reaktion. Men ofta så har det inte träffat. Jättedumt wastear man en hel kul extra där. Fan dyra pengar. Göttigt avslut här. Uppe på ön. Nej, jag körde en fast travel till Stora sjön här. Ah. Det var två zoner här. Gud, alltså vad är renarna? Det här var en 4 easy. Renarna blir 5. Renarna blir 5? Ja. Men jag har inte diamanterna fått... har jättestora horn. Jag har inte fått en enda guld och jag har bara 74. Jaså? Du skjuter inte med fel vapen då. 308. Ja, nej, det är ju inte fel. Kom inte till mig. En vattenguld, jag tror inte den har ganska små horn. 4000, 6000, fan, det är ju poäng det, men. Oh, motherfucker! Oj. Vad händer? Den regnade inte. What the fudge? Nej, nu kollade jag inte, mannen. Vad kollar du inte? Nu kollade jag inte för första skottet reggade eller inte. Ja. Det var ju det jag skulle göra. Det ska bli väldigt intressant att se. Men du håller på video. Ja, det har jag ju visserligen. Ja. Så de som tittar kan ju faktiskt spåra tillbaka och pausa. Skriv lite kommentarer åt folk. Var det en eller två? Ja, en eller två träffar jag. Ja, man, jag gick ju förbi. Jag gick ju rätt in i en älg här. Och så sköt jag på den och så reggade inte den heller. Ja. Ja, det sög ju. Ska vi se, det här vart en silver och det var inte ens nära guld. Nej. 260 i score och guld är 311. Nej, det är det jag menar. Det är ju weird. Det var weird. Men wait, vänta nu. Går de? Nej, inte fan. Går de här till 10 eller 9 eller? Det finns inte en chans att de gör det. Det är ju bara rovdjur som gör det. Nej, inte bara. Jo. Nej. Nej. Elk också. Oh, bufflar. Ja. Vattenbufflar. Nej, det var 5 på de här. Okej. Okay. Weird. Ja, då är väldigt stor skillnad på 4 och 4 då. Yeah. Det här var 260 i score på en 4. Diamant är 430. Jag sa ju det, jag har bara fått silver. Det är liksom jättelångt ifrån.
Och det är liksom steget under. Lite weird. Det är jättekonstigt. Det borde liksom ha varit in the ballpark i alla fall. I bollparken så att säga. Ja, men det var det verkligen inte. Oj, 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 oj. Men då kan du ju också tänka dig hur stor krona det är på en diamant. Mose Mose förbannade. Ja, den är stor. En. Vad sa du? Jag tror inte jag har någon diamant ren. Nej. Men de lär ju vara väldigt stora. Ja, den fick jag inte ett skit för. Nu ska vi se. Här var det blod. No vitala organ. Rav. Undrar om den är död ändå. Nej, det är den inte. Nej, inte då. Nej. Brons. 88 i score på tvåan. Brons. Ja, jag ser bild här på diamant och de är jättestora. Renarna? Ja. Riktigt som Rudolf skalle. Rudolf Höve. Ja. Det finns 8 olika färger på dem. Kom där, älg. Jag har bara skjutit lite på dig. Ja, lite grann. Har jag med mig älgtutan? Det sa du förut att du hade. Det har jag. Det hade jag. Tuta på den. Ja, jag gör det. Fast om du har skjutit på den så lär den inte bry sig. Ja, den kommer springa så här tror jag. Ah. Nja. Tror inte det är jag. Oh fan. Där springer den. Hittar du den? Ja, very easy. Det är en hona, en han. Här är en ren också. Jag skiter i den älgen, Tobias. Det är mycket nu. Jag tror jag tar den här renen istället faktiskt. Det kanske är roligare. Ja, men det var en very easy älg. Hur kul är det? Typ två eller något. Ja, en trea tror jag det var. Ja. Ja, det är inte så jäkla roligt. Nej. Den här är den dock. En fyra, nu ska vi se. En lynx. Det är mycket djur här nu. Ja, jag hör det. Jag hade en lynxhan här faktiskt som ropade. Så det var lite spännande. Men jag lär inte hitta den för det är på så jävla dåligt ställe här. Här är en... Ska du ta en kik i alla fall? Ett hondjur. En älg. Hondjur eller hondjur? Hondjur. En älg. Hur långt kan det där vara? Vi kan ju dra fram våra lilla rangefinder här så ser vi. Där är det ju. 231. Jag sköt den i röven. Ja, det gjorde du rätt i. Den sprang ifrån mig så de får skylla sig själv. Ja, ja, det gör den här. Den dog i alla fall. Renar också nu. Den dog. Vad har du? 1, 2, 3, 4, 5, 6 djur skjutna där borta. Hos mig? Ja, runt omkring de där sjöarna. Ja. Det är ganska bra ändå. Där var det någon mer zon, ser jag. Ja, det var en... 6, 7, 8, 9 zoner har du plockat. Ja, vad fan? Det där var garanterat en träff, alltså. Ja, ja. Det är klart det var. Ja, men ja. Det där med. Den där kommer jag ju aldrig hämta upp. Plocka mer djur än vad jag trodde att vi skulle göra. Ja, det trodde faktiskt. Jag trodde att vi skulle plocka så mycket djur här. På den här kartan faktiskt, Tobianus. Nej. Här är en liten musk. Det är helt sjukt. Jag har bara sett. Du har bara sett honor i sig. Ja. Ja. Ja, jag hittar inte heller hana på dem. De är jätteovanliga. Om du väl hittar den så är det någon dålig. Okej, okay, jag vaskar lite skott där, gott folk. Nice. Den låg med rumpen till mig ner i gräset och sov. Så det är säkert en zon där borta. Isan är ju riktigt trevligt att vara ute och skjuta på, tycker jag. 308. Ja, det var jävla nära guld dock. 311 är guld. Och du hade? En 4 easy reindeer. Ja, men vad blev den då? 308.
Jaha, jag tror du snackar ammunition här. Jäklar vad mycket zoner jag har fått här nu helt plötsligt. Och sjukt mycket need zone. Vad är det här då? Det här är moose, lynx. Jäklar vad mycket zoner. Moose. Två stycken moose bredvid varandra typ. Det är ganska nice också. Speciellt i och med att jag har en lockout point precis uppe på kullen där. Så då borde jag kunna se båda de två därifrån. 311 ska det vara för att bli guld. Ja, ska vi se. Den har väldigt stora horn. Eller stora, väldigt långa horn. 375! Åh jälar! Jajamän! Sen var ju i och för sig diamant på 400 någonting va? 430. Ja, orimligt mycket. Ja, precis. Det är lite orimligt mycket. Fan. Men det är så kul att få ändå. Oh ja. Det var en han. Är det ju som sprang ifrån mig? Vi ser om jag kan. Det lukt. Nu är ju för vinden åt det hållet. Förbannat också. Ja, då är det lite värre. Jag tog en bild. Skickade du till mig? Ja, jag skickade en bild på hur den såg ut. Så du fick se racken. Fan, då får jag ju tabba ut här nu. Nu hör jag någonting också. Ja, det är klart. Så tabbar man in med vänsterklicken som man skjuter. Det är ju standard. Ja, oh, den var fin det. Det var rejäla horn. Ja. Den var faktiskt fin. Mm. 70 meter bort. Så det var väldigt lätt skott. Här är det grisar. Fan, här blir man ju rik på. Ja, det var banne att säga alltså. Trodde man inte att man skulle bli rik på den här kartan inte? Nej. Jag tror nästan jag måste jaga på den här mer. Level up! Jaså? Gzz. En skill point level 49. Jag har varken diamant på... Jag tror inte jag har diamantlynx heller faktiskt. Så inte den, inte ren, inte masked deer. Jag tror inte jag har lynx i alla fall. Den är jag osäker på. Men det är nog den som är mest roligt. Fan, ska se ifall den träffar det djuret då. Känns inte som att man behöver träffa de här muskdjuren speciellt hårt för att de ska dö. Nej, de är så jäkla små. Ja. Och tar de där så går det en rackare här. Honar då såklart. Ja. Ja, jag har faktiskt inte sett en hane då. Ja, den här är garanterat död. Tyvärr dog. Där är den. Jag tog 243an. It is dead. Thank you. Och då sköt jag snett bakifrån. Jag sköt i röven på den. Ja. Ja, jag försökte träffa lungan. Det var som man såg lite grann av sidan. Men det är bara honor som sagt. Ja. Du fick 25 i score. Ja, jag såg inte ens vad det var. För jag tror jag träffade bakbenet eller någonting. Jag vet inte hur man ska få diamant på de här när man hittar liksom en hane på liksom ett par timmar. Ja, men det, då är det ju helt plötsligt lite match. Ja, det är en jävla match. Nej, honorna verkar inte ha huggtänder, säger jag nu. Hanarna har det dock. Nu, varning Karl! Oh, en hona. De här kallas väl för vampyrhjort, tror jag. Vampyrhjort, sa du, ja. Ja, nu ska vi se. Jajamän. Jag googlade. Vampyrhjort heter de. Det är rätt sjukt. Eller heter gör de inte. De kallas för det. Myskhjort heter de. Ja, där är du. Fan, du sprang. Och de har huggtänder. AF, faktiskt. Ja, jag hade en hona framför mig, såklart. Hon gittade. Det gjorde hon, ja. Ja, jag fick en zon till här. Ja, det är en jävla massa zoner. Ja, det börjar bli. Det börjar bli en del zoner nu. Men då blir det där ett väldigt lätt jagat ställe sen när man liksom ställer in sig efter de där zonerna och knatar runt där. Ja. Bara man ger fan i och skjuter bort zonerna.
Ja, just det. Det gjorde jag häromdagen. Det... Sköt bort en Red Deer-zon, det var kul. Ja, jag skjuter bort ett par jobb. Men, gott och folk kom. Jag tror vi tackar för den här videon här och nu. Vill ni se mer hantare på kanalen får ni gärna lämna en fet tumme upp. Glöm heller inte att kommentera och prenumerera. Så ses vi helt sonika i nästa video som kommer imorgon. Ha det bra! Hej då!